What up och välkommen till en ny video på Skaten TV. Och idag är det att jag behöver er hjälp. Som jag sa i för någon video sen, att ni skulle kommentera massa frågor till Q&A och allting. Det blev otroligt svårt att hålla koll på alla möjliga frågor på massa olika videos. Så jag tänkte att vi kör en video till frågorna, så allting samlas på ett och samma ställe, så jag bara kan plocka och välja alla era frågor som, ja, som kommer helt enkelt. Jag kommer även ta några frågor från det som redan är ställt, för att det känns ju elakt annars. Så nu tycker jag att ni går rakt ner på kommentarsfältet, skriver er fråga, och så gör ni det helt enkelt. Nu! Snabbt ska det gå! Och desto mer frågor ni ställer, desto längre kommer Q&A vara då. Da. Men i alla fall så kommer ju antagligen frågorna vara skitroliga. Eller skitjobbiga. Vilket som. Så i alla fall skriv bara ner era frågor, och så kommer jag göra en video på allting, och så besvarar jag det ni vill veta helt enkelt. Så nu hoppas jag ni har kommenterat redan, och om inte så får ni göra det efter filmen är slut helt enkelt. Jag börjar streama på Twitch, och det skulle vara otroligt kul ifall ni som hade Twitch, eller har Twitch, hade Twitch, jag skulle i alla fall bli skitglad ifall ni gick in och följde min kanal. Skaten heter den där. Det finns även en länk i beskrivningen till er som, ja, inte orkar öppna en ny flik och skriva själva. Så finns länken där nere för er i alla fall. Så är det bara trycka, tryck på hjärtat, och sen är vi igång. Desto mer följare det finns där, desto trevliga kommer vi ha. Och så kan ni ju sprida det till era kompisar som har Twitch, som kanske inte följer mig på... Vem fan följer inte mig på YouTube? Det skulle i alla fall varit jättekul ifall ni gick in och följde den. Men i alla fall, länken ner i beskrivningen. Så ni måste ju ändå förstå att den här videon blev kort. Jag tänker ändå utöka videon med någonting, så ni som kanske väntar på en video ska komma nu idag ändå får någonting. För jag vill ändå ge er någonting. Så jag tänkte i alla fall så här: vad fan kan jag göra? Jag kör en try not to get mad challenge. Men jag tror ändå att jag kan klara det ganska bra. Så innan vi börjar, try not to get mad challenge, och hoppas inte ni sitter där och blir skitarga helt plötsligt på grund av den här challengen. Men glöm inte bort att gå in och prenumerera, eller nu vad det heter, på Twitch. Glöm inte bort att gilla och dela. Är du ny på kanalen, välkommen hit. Glöm inte bort att följa kanalen så du aldrig missar någonting som kanske är kul för dig. Nog snackat, nu kör vi helt enkelt igång. Try not to get mad challenge. Luren är igång, är ni taggade? Jag är taggad, jag har aldrig sett de här tror jag faktiskt. Så det här ska bli jätteintressant för mig också. Så nu kör vi. Och blir ni arga så förlåt. Så nu kör vi helt enkelt. Det blev inte så. Det var väldigt tråkigt. Men krocka bara då för helvete! Jag får ju panik på sån här! Kan jag bara få se det eller? Fan, jag har inte förlorat. Thank you.
Där fan den har man varit med om. Det var ju en besvikelse. Oh, Zelda. Jaha. Jaha, det var det. Jag blev inte sur en endaste gång. Eller? Nej, okej, okay, jag blev faktiskt sur på den lastbilen. Det var irriterande. Allting jag ville se var den kör in i stolpen och går sönder. Men nej, det fick jag inte. Och jag tror faktiskt att ni också känner det. Jag ville verkligen se den bilen massakeras dig. Men i alla fall, det var den här videon. Glöm inte bort att skriva varenda kommentar ni bara kan komma på. Och fråga blir det ju då, ingen kommentar. Glöm inte skriva varenda fråga ni kommer på. Och så glöm inte bort att gå in och följ min Twitch-kanal. Visst, jag streamar ju på YouTube också. Det har ni kanske märkt, eller i alla fall ni flesta vet i alla fall. Jag har riktigt sköna personer där inne. Så ni som inte har gått in och kollat när jag livestreamar, ni borde verkligen gå in dit, för vi är ett riktigt härligt gäng där. Det är otroligt bra stämning där inne. Vi har alltid riktigt roligt. Och varför vill ni missa det? Ska vi chansa? Vi gör såhär. Så ägd. Ja, det var du inte beredd på, din jävel. Ni får ju vara med i leken. Skriv i kommentarer när jag livestreamar. Jag lovar, jag pratar med dig. Jag svarar allt. Det var i alla fall den här videon. Glöm inte bort att kommentera. Jag har sagt det 20 gånger nu. Nu får du ge dig. Men glöm inte bort att ha en asbra fredag allihopa. Och så ses vi i nästa video. Men ni som kollar nu, det här är viktigt. Tryck på den där klockan så ni får notifikationer när jag lägger ut en video. Jag vill inte ni ska missa någonting, det är ju det. För liksom det kommer komma riktigt feta grejer snart. Typ som när det blir bättre väder. Nej, jag tänker inte, jag tänker inte avslöja någonting. Tänk inte avslöja någonting, så där fick du en try not to get mad challenge. Men i alla fall, ni får ha det otroligt jäkla bra. Och så ses vi i nästa video helt enkelt. Är ni beredda? Peace out!